Jaha, idag är det den 17:e eller 16:e, 17:e. Och Malin provar den andra sadeln, Wellington, som hon trivs bäst med. Och det är strålande fint väder, förutom att det blåser. Idag har jag satt ut tomaterna. Hon klarar av att sitta ner i traven, fast det tar på krafterna. Jag avsäger mig den. Varianten. Jasmin testar sina begränsningar. Båda två. Han går ju väldigt trevligt idag.